Tjena på er, idag är en fantastisk dag. Inte nog med att det är Farmen på TV, jag har släppt min första låt, Kossor och Tequila. Så jag tycker att ni genast går in på Spotify, söker Rasmus Dangart eller bara Kossor och Tequila och lägger till den i er festlista inför helgen som kommer. Det kommer bli helt fantastiskt. Och om ni vill se videon, den omtalade videon, det är även roastar några deltagare, så går ni in och kollar på min, ja, min YouTube-kanal bara, den är där ni är nu helt enkelt. Nog pratat, nu är det Farmen. Let's go! Göran är övertygad om att det är han som blev vald, för det var liksom lite det som var meningen med att Massa skulle bli storbonde. Stina, hon hade någon slags pakt. Hon vill ha bort gubben som ville se hennes kropp. Om det inte blir han så blir det nog Göran. Ja, men det känns rätt obvious typ. Alltså, vem skulle det inte vara om inte Maria eller Göran? Så det känns ju ändå... Nej, alltså först... Jag har inte med den här skiten. Jäklar vad sågen när det var blött. För de här sågen var så... Åh, oh, de var så dåliga. Det var som att använda en vad. Kolla här då, kolla här. Oh. Italiens bröd från 74. Jäklar. Alltså, vad plockar du? Jag vet inte att det är jag. Det är så sjukt, det här talar för desperationen. Så här. Alltså om det är en bit som är liksom en millimeter större än de andra, så vill alla ha den liksom. Vad det talar för liksom ens ja, men både fysiska och psykiska tillstånd där inne. Alltså. Oh, I love you. Ajajaj, vad tycker Masa om att Diana säger så? Ajajaj. Ska vi fixa vattnet först? Vi ser bra vattnet och kan äta plankor. Ja, Maria har kökstjänsten, eller hur? Mm. Börjar du med bröd? Ja, eller imorgon? Mm. Nej, imorgon går. Det är kul att liksom alla deltagare frågar varandra, delar ut uppdragen. Så här, alla förutom storbonden. Storbonden sitter tyst här. Tyck synd om mig, jag är kränkt. Inget bröd. Utan mjöl har inget bröd. Åh fan, där malen har gått sönder. Maria säger att mjölet inte räcker. Och då ställer hon sig på farsten och skriker ut att vi behöver 2 kilo mjöl. 2 kilo? Ja. Gör det själv. Hon gör ingenting själv. Hon bara spottar ut sig order som alla ska göra åt henne. 2 kilo mjöl. Men vad ska hon göra nu då? Nej, det är också undrar, för precis, alltså, den frågan är bra. Vad ska hon göra nu då? För att Diana hade ju kökstjänst. Vad håller Maria på med? Nej, just det. Vad fan gör hon? Vem ska gå och mala 2 kilo mjöl? Jag. Maria väl, eller? Hur ska vi göra med kvarnen? Kan du hjälpa mig att fixa den? Ja. För jag vågar inte stå och hamra och spika i den gamla. Göran är snäll. Vad man än ber han om så gör han det verkligen. Så sen, ja. Han är liksom inte svårare än så. Nej, vi får titta. Oj, jag ska stänga av min messenger. Ja, återigen så är det ju Göran som kommer till undsättning. Göran är fantastisk, verkligen. Vi andra killar på riktigt. Vi är skräp på Farmen om man jämför med Göran. På riktigt, alltså vad man än ber honom så gör han. Han är en fin människa på Farmen. Så vi får jag undra den här. Får vi lyfta. Sen får du dra den direkt. Nu ska du sätta fast här. Spänna för. Alltså jag var så rädd för den här hästen. Så skulle man liksom under vid munnen. Det var liksom så här bak vid rumpan. Det var så här. Jag kan göra vad som helst. Jag kan bära hur mycket vattenkanna som helst. Bara låt mig slippa den här hästen. Hade ni tänkt att jag ska gå med den här damen nu då? Ja. Det gjorde jag. Fast då vet inte du med häst, men... Nej, just det. Och gången dess finna var jag. Men du är inne i det. För att du inte orkade. Jag har gått därifrån vatten, jag har gått därifrån dit. Du är 25, jag är 52. Jag älskar att det här, jag är helt säker åt igen att det här kommer bli en sån grej. Hur fan vad lata grabbar att de inte kunde gå. Men, alltså, det är liksom, det är inte så att vi har gått flera gånger innan och nu var det hennes tur. Så alltså, håll inte på att tjafsa om det liksom. Men såklart så väljer ju liksom produktionen att inte visa det. De vet ju vad som händer ifall de klipper så här. Nu kommer det bli diskussion om att jag och Alex är slappa och dåliga människor. Kul klipp, återigen. Vi ska ha grisar. Ja.
Det räcker inte med någon som redan är här. Nej, jag bara skojar. Nej, det är bara så. Alltså, jag älskar Göran och Diana. Det är de... Åh, på riktigt snällare människor än de här två. Och Emily, de tre. Får fan leta efter. Jag, Tobbe och Alex, vi är inte snälla. Vi är bara ingå människor. Om man ska verkligen tala sanning. Genom att... vi har jobbat mycket ihop. Ja, det är kul man kan kul på jobbet. Han har verkligen visat sitt riktiga jag för mig än vad han var i början. Jag vet inte vad det var med han i början. Mm. Det är verkligen så här, folk går åt olika håll. Eller så här, medan Göran blir trevligare och trevligare och snäll. Liksom. Så går Mas åt ena hållet. Hon bara dyker ner i grottan. Liksom. Men det är återigen det här man kommer tillbaka till. Att det handlar om att en sanna jag kommer fram. Han är en verkligen jätterolig människa. Ja. Och snäll och sådana saker. Och han är duktig på att laga mat. Och han är, nej man, schysst. Jag tycker om Göran. Jag med. Men det här, förlåt. Shit, jag känner igen den. Det är ju någon reklam. Ja, det här är så sjukt, hon vägrade gå hästen. Vi försökte med allt, vi fick ett äpple från produktionen. Till och med som vi skulle locka den med. Alltså vi gjorde allt. Vi gjorde allt, den bara arbetsstrejkar totalt verkligen. Och det är, vi ska gå och hämta brädor här. Och det är långt för att hämta de här brädorna. Alltså det är riktigt, bara promenera vanligt. Ta kanske typ 10 minuter, kanske en kvart typ. Sen de bära de här feta brädorna den här vägen också. Alltså det var, åh vad jobbigt. Alltså hästen gjorde ingen nytta här. Jag hade liksom kunnat slakta den och göra hamburgare. Problemet idag var ju att hästen vägrade gå. De skulle hämta plank. Jag och Diana går ner för att se om vi kan hjälpa till. Hjälpa Maria. Sen tror jag ärligt talat att hon har fått för lite mat. Så tror hon var som jag var igår. Ja, jag har gett henne 2 säckar gånger 4. Så jag har ingenting med mat att göra så... Men det här blir också särskilt, bara för att Maria säger att hästen har fått för lite mat, då tar Masa det personligt, bara för att Masa typ de 3-4 senaste dagarna har matat hästen. Det är liksom, det är inte det, eller jag, det kanske är så Maria menar, att hon vill trycka dit Masa, men jag tolkar det inte så, jag tolkar det verkligen som att, nu, att hon tror att problemet är så här, nu måste vi lösa det, men istället då för att lösa det och faktiskt, ja men så här, försöka lösa det, så så tänker Masa istället på, vänta här nu, varför står du så till mig? Det är inte mig det är fel på. Vänta, skit i om det är dig eller vem det är fel på. Vi måste lösa det problemet. Och där någonstans är vi nu. Ja men för att, vadå, så du tror att bara för att vi har matat 2 dagar nu så vill inte hon gå? Men varför tar du åt dig? Nej, exakt, exakt. Du har ju också jättemat, nu får du fan med ta och ge. Ja det är verkligen så, hon, alltså Masa, hon tar åt sig av allt. Det är precis, var precis det jag sa här. Hon menar inte att det är något fel på någon. Hon menar bara att det här kan vara problemet, jag måste lösa det. Men istället för att fixa det så tar Masa åt sig. Nej, sluta och ta allting personligt. Ja. Jag har gett henne mat i morse också. Att det finns en människa som tror att så mycket handlar om sig själv som Masa. Det finns nog inte. Hon tror att hästen mår dåligt, tror hon. Hon vänder det som att det handlar om henne själv. Helt otroligt. Jag har sett till att hon har fått mat också. Nej, ta det inte personligt. Fan, ge dig nu. Det är inte ditt fel. Fatta det. Du gav inte det. Är inte ditt fel. Inse det. Du gav inte den mat. Sluta. Sluta, säger till dig. Du talar inte om för mig vad jag ska göra. Jo, jag talar om för dig. Nu slutar du. Håll inte på och ta åt dig. Det här är inte det jag gör. Jag skriker hur mycket jag vill. Nu får du fan med ge dig. Passa mig. Vadå passa? Får du slå mig eller? För du hotar du mig? Nej, du ska just ge fan. Passa dig sa du, hotar du mig? Du ska sluta. Är det du menar? Mig. Hotar du mig, frågar jag. Du vill ha provocering. Du får inte nej, jag märker. Jag vill bara påpeka också. Jag och Alex, vi stod 6-7 meter bort. Men vi ville inte bli väderlagna i det här och bara bevittna det här. Det enda som saknades var popcorn verkligen. Men vi fick äta sådana här små vetekorn. Det är jättelöjligt att hon exploderar på det sättet. Hon tar illa upp för att jag faktiskt läser av hennes små spydiga kommentarer under radarn. Shit, Masa tror typ hon är smart. Hon har knäckt Marias system. Massa, det är inte det det handlar om. Det handlar bara om att du höjer upp dig själv till skyarna. Du är en narcissist och du tror att allt handlar om dig. Jag tror att hon är jätteduktig på att säga saker under radar och att jag inte fattar det. Att hon egentligen kommenterar om mig. Men jag snappar upp alla de grejerna.
Det du kan det är att höja rösten. Nej, men du kan bara höja rösten. Men du är ju fan helt jävla dum i huvudet. Nej, men du skrämmer inte mig, Maria. Jag vill inte skrämma dig, men du får ju fan sluta att ta åt dig. Här uppe. Fröken Decibel, alltså skärp dig. Hallå. Skärp dig. Jag förstår. Dig. Ja, skrik inte åt mig, sa jag till dig. Och vad händer då? Nej, men vadå, vad händer då? Ja, du sa ju till mig att jag ska passa mig. Du åker ut härifrån med huvudet före. Ja. Det är det jag säger. Ja, varsågod. Du kan ju jag gömmer mig där bakom. Om du säger att passa mig. Ja, du vill bara hämta brädor. Men återigen så blir det ett jävla kackel mellan tjejerna på farmen. Jag ber henne snällt flera gånger att hon inte... Hur mycket kackel har hon hört från killarna? Typ, ja, men på riktigt, de senaste 15 avsnitten. Det är inte mycket, alltså. Idag och jag har inga engagemang kvar. Jag är helt slut, så att jag förstår det på Tobbe. Alltså, Tobbe hamnar ju alltid i samma projekt som mig och Alex. Och vi kan ingenting. Vi är två värdelösa individer. Och Tobbe är svinduktig. Därför blir det tyvärr att han drar hela lasset liksom. Jag önskar jag kunde göra mer, men jag kan inte det. Tobbe är grym. Jag väljer första kämpe. Och jag väljer den här personen för att vi har helt enkelt inte kunnat enas om någonting. Vi bråkar rätt så mycket. Jag tycker även att den här personen inte kan bidra med lika mycket som alla andra. Och jag tycker det är väldigt viktigt att kunna göra det här så att det blir rättvist. Därför så har jag valt den här personen. Ja, det är min motivering till det här och därför så har jag valt dig, Göran, till första steppen. Alltså det här är så, alltså den motivering att välja Göran. Va? Alltså på riktigt, med den motiveringen hon säger, då skulle hon valt antingen mig eller Alex. De två värdelösa på farmen som inte kan någonting, som inte bidrar med någonting egentligen. Alltså de som bidrar med mest på farmen, det är alltså Tobbe och Göran. Det är de, alltså Göran, han kan allt, han hjälper alla. Jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting. Så jäkla orättvist. Det är mitt val. Däremot så är mitt val egentligen i mitt hjärta Maria. Och Maria kommer åka ut så snart som möjligt. Det är bara en tidsfråga. Så du kommer åka ut. Hennes, alltså Maras leende där. Men du är den första som kommer åka ut. Usch. Kolla. Lovely. Jäklar, gnistor i vardagsrummet. Och jag har inte bidragit lika mycket som alla andra. Eller hur? Det är därför det är rättvist, det är det du säger. Jag har inte jobbat tillräckligt. Du har jobbat, absolut. Men det finns en del grejer som du inte kan göra här. Och det är inte för att du inte vill, utan det är bara en del, alltså, grejer som är tunga, alltså som hämta vatten, plankor. Det finns en hel del grejer som du inte kan göra. Men herregud, massa, du kan heller inte, du hämtar heller inte plankor och vatten. Det är typ ingen tjej som gör det. Det är bara jag, Alex och Tobbe som gör det. Ska alla andra åka ut förutom oss? Oh, det är så dåliga. Som jag tycker att alla andra gör. Så att, ja, därför så har jag valt det. Och jag tycker inte vi kommer bra överens heller. Så att, jag tycker det är jobbigt att... Det är bara svepskäl, det vet du lika väl som jag. Ja, verkligen. Jag ville ta ut mig från första veckan. Av någon annan anledning. Exakt. Någon jävla skitsnack, någon orätt som jag har gjort dig, som du inte tål, bra, som du inte klarar av. Kolla hennes jävla ans... Åh, du är så irriterad! Men du klarar inte av det. Bra. Det är därför du är osans med de flesta av de som finns här på farmen. Och det vet du också om. Och jag är osans med två, och det är dig och Maria. Det är de enda jag har problem med här som jag inte kan prata med. Verkligen, som hon säger, det är de som hon har problem med. Men jag kan säga alla andra... Alla andra, kanske inte Emily, ogillar i alla fall massor. Hon kanske inte har problem med dem, men alla andra ogillar henne. Därför så tycker jag inte, och jag tycker inte att ni bidrar. Åh, shit, jag blir irriterad när ni hör. Ja, men nu är det jag som är storbonde, och du är första kämpe. Lycka till. Lycka. Alltså kolla på henne, alltså, förlåt, jag blir riktigt irriterad när jag ser det här. Hennes äckliga smile och efter den här jäkla motiveringen som hon gav. Åh! Med det. Jag hoppas du kommer tillbaka. Oj. Så är det. Fan vad hon njuter i den här maktpositionen. Jag har inte kommit hit för att få en extra mamma eller en extra pappa. Jag har en mamma och pappa hemma. Jag kom inte hit för att bli uppläxad av någon utav er. Det är det hon inte tror. Det är där
Där, nu kommer det. Det är det hon inte tål. Hon tål inte att höra. Nej, men det är så här, att få order, att ens få order, att lära sig från. Hon tål ingenting sånt. Det är liksom, då blir hon kränkt. Där, där har vi, nu kommer sanningen fram. Hon respekterar inte det. Och jag har rätt att välja dig av de anledningarna. Och jag tycker inte att du kan bidra med lika mycket som alla andra här. Jaha. Jag har hämtat blankområden 4 gånger, tror jag. Ja, men jag pratar inte med dig. Du hör inte själv i hålet det låter. Om man ser att jag hämtar plank 4 gånger så säger du att du inte har gjort alltså, det. Så jag vill inte sitta och ta detaljerat. Alltså, även om jag kan börja plank så gör han en hel del mer andra saker. Så att, ja, det, alltså, det är inte så att när vi hämtar plank, det är inte så att han sitter och väntar på oss då bara. Alltså han jobbar hela tiden, massa annat då. Så det är liksom... Alla här har ju ont i ryggen någon gång ibland. Det är ju ingen... Definitivt. Men jag har fortfarande rätt att välja någon som jag inte kommer överens. Men det är inte det vi säger. Jag är ledsen, men så problemet med dig, vet du vad det är? Nej, förklara gärna det, vad problemet är. Du ska alltid ha sista ordet. Ja, alltid. Det ska jag. Varför känns det jättebra? Jo, för att jag... Det känns som att jag får som jag vill. För en gångs skull. Du får välja precis som du vill. Ja, och jag har allt vem jag vill. Ja, jag frågar hur det känns. Jag tycker bra. Det känns jättebra. Du är så på hela tiden, hon är så på. Jag behöver inte en extra mamma här, jag behöver inte en extra pappa här. Och det är alltså man märker, och det är ju något, hon har ju något problem hemma. På hemmafronten, alltså i det verkliga livet. Nu kommer den riktiga sanningen fram. Det här handlar inte om att Göran inte gör någonting och så här. Nu börjar det ju liksom komma fram. Passar inte mig. Jo, det är det. Och det passar inte mig. Jag är inte här för att bli uppläxad. Jag är inte här och jag är inte otrevlig mot någon. Men om någon är otrevlig mot mig... Vänta! Va? Så får de det tillbaka och det här var min chans. Det är min tur att slänga ut honom och jag vill göra det. Varför ska du ifrågasätta mig? Men herregud, hon ställde en fråga. Kolla, det är så typ så fort man bara frågar henne. Nu tar hon det som ett påhopp igen. Varför ska du ifrågasätta mig? Softa, jag frågar bara. Kan vi ha en konversation eller? Frågasätter jag dig? Ja, men, jag bara frågar hur det kändes. Jag frågasätter inte det. Sluta och kriga, jo, men, så fort man pratar, men, med dig. Det är verkligen så. Det är synd att jag har valt Göran. Skulle jag ha valt dig? Herregud. Och det kändes jättebra. Jag fick som jag ville. Hello. Relationen mellan oss, jag och Maxine, har ju boundat sedan dag ett. Tobias har jag märkt av att vi... jag vet inte om han riktigt kan ta att... En yngre tjej än han vet hur man gör och hur man ska göra. Börja det. Man ska visa att man är lite bättre bara för att man är kille och ett år äldre. Det är liksom så fort, alltså det är så fort det skaver i en relation mellan en kille och en tjej i en reality-serie. Då är det så jäk... Alltså det känns som att tjejernas vapen är så jäkla bra att ta upp det här kvinnokortet då. För de vet att... Man kan inte säga emot det. Om man säger emot det, då hatar man kvinnor. För när en tjej säger så, då är det precis som att, ja, så är det, så är det. Fan, jag hatar Tobias, han har skev kvinnosyn. Varför hon sitter och säger det här? Tess, du är dum i huvudet som säger så. Punkt. Håll inte på och liksom dra det så fort någonting. Så fort, jag vet inte. Jag blir bara frustrerad. Alltså. Man inte är. Jag har ju varit med lite i... Skogslivet. Den plan som vi har haft redan för 14 dagar sedan. Så alla är inne på hur det ska bli? Ja. Kan han inte bara hålla käften alltså? Den stora frågan. Kan Göran hålla käften? Jag vet inte. Jag vet inte. Men det jag vet är att Masa är dum i huvudet. Skriv ifall ni håller med. Skriv ifall ni inte håller med. Men oavsett vad så hoppas jag att ni går in och lyssnar på Kossor och Tequila. Och jag hoppas att vi ses i Eskilstuna ikväll. Tills dess, ha det bäst. Ciao! Bye!